nicht. Der war mir nah. Jävla hot. Botten upp som Linda säger. Prenumerera. Ja, det känns som en liten kaninskuttehare. Döm inte. Nej, om jag inte ska göra någonting, varför ska jag dit då? Jo, woho! Lekfull och fin. Hej, alla söta barn där ute. Ni får se den videon som kommer sen, hyllningsvideon. Jag kommer inte ens på låten. Gud. Snälla. Du spelar in. Och? Det ska vara... Jag tror jag ska gå nu. Jag bara får ta på alla ögonbrynen. Du gör. Nej, men börja väl innan. Men den var ju på väg att lossna. Klumpiga. Emelie! Skoj! Emelie så... lite lurad. Vi kan säga att jag tar för mycket. Nej, det lät som en sån barn här. Emelie, kom igen! Fulast i stan va? Oh, det där gjorde ont, känner jag.